TM-programmet är annorlunda därför att TM kombinerar ju 50% studenter som har en solid teknologibakgrund med 50% studenter som har en solid ekonomibakgrund och bygger sedan på teamwork mellan dessa två väldigt särskilda capabilities som behöver jobba ihop för att skapa genombrottsinnovationer. Och det märker jag väldigt tydligt jämfört med de ställen där jag har undervisat tidigare, bland annat IMD i Lausanne och St. Gallen i Schweiz där jag också doktorerade första gången, att här finns mer entreprenörskapsanda, det finns mer potential för genombrottsinnovationer. När jag lägger ut problem till den här typen av klass så får jag mycket mer affärsmodellsinnovationer tillbaks än vad jag skulle få om jag skulle göra en gästföreläsning i en klass då med industriella ekonomer. Jämför jag med det program jag driver på Copenhagen Business School som är ett entreprenörskapsprogram där de också kommer med den här breda bakgrunden, alltså det så kallat CANSOC-program, så att det räcker att man har en bachelor i någonting så att säga, alltså man kan ha en bachelor i technology, man kan ha den i arts eller law. Där får vi inte till samma skärpa som jag känner finns i TM-programmet. Vi får inte fram samma team-feeling som finns inom TM, därför att det kanske är lite förberett. Det är studenter ifrån hela världen och det är studenter ifrån any discipline så att säga. Det finns inte en core discipline eller två som man har lyckats brygga samman på ett så framgångsrikt sätt som man faktiskt har gjort med TM-programmet.